Kann ich was, ja? Dann kann ich sügle. Nein, kann ich ja auch hören. Kann man losen? Jag köttar ju gräs, jag är bra spån och stora pungkulor. Ja, nej, du kan dröja mig mitt Och jag har här. missklickat en negev! En såg mig, en är topp med. Död, topp mitt. What is this shit?